Why you don't want sex with me? I'm not ready. Huh? I'm hungry. Maybe sex after I eat. Swimming pool. Nice shoe. I like. Oh, thank you. Why you give wife dirty look? You want wife? You know. You think wife is ugly? You think wife has banana tit? Hey, why you say my tit like banana? You think I've ugly tit? Okay, if I have banana tit, you, Mr. Sergey Small Dick from Moscow. I have no small penis. Hello, I'm Mr. Sergey Small Dick. You have one piece macaroni baby sized dick like my penis is like Florida. I play golf with. I play four. So stop, Natasha Vladimirova. Now! Shut up, Mr. Sergey Small Dick! Sergey cannot be shut up! No! Look, you see, I make you shut up anytime. Ja, vad gäller det? Det gäller den här larmrapporten som har kommit om att hudcancern har ökat, du vet. Nej, vad då för rapport? Vilken rapport? Den här... ja, vad heter den nu? Jag kommer inte ihåg exakt namnet, men det är en väldigt viktig rapport. Ja, det är ju konstigt att du ska skriva om en rapport som du inte vet namnet på. Ja, kanske man kan tycka. Du kan ju komma tillbaka sen när du vet vad rapporten heter. Ja, absolut. Jag ville bara ha en snabb kommentar. Och det kan man ju faktiskt säga att jag har fått nu. Ja, nej. Då får du ju tala med en expert. Jag är ingen expert. Jag jobbar i receptionen. Okej. Finns det någon expert som jag kan få prata med? Ja, docent Katrin Wihlborg är den som är mest kunnig. Du borde prata med henne. Ja, bra. Kan jag få göra det? Nej, hon är på semester. Enda sättet att få tala med henne är att ringa hem till henne. Har du något nummer? Ja, det har jag. Kan jag få det, tack? Nej. Vi har en policy som säger att man inte får lämna ut hemnummer. Finns det någon annan expert som jag kunde få prata med? Doktor Bergqvist är inte på semester. Bra, kan jag få prata med honom då? Han är på golfbanan. Du skulle ju också kunna tala med doktor Stina Franco Strömberg. Hon jobbar mycket med hudcancer. Är hon på semester? Nej. Är hon på golfbanan? Nej. Bra. Hon är sjukskriven. Såklart. Bäst vore nog ändå att du talade med Katrin Wihlborg. Men hon är ju på semester. Som jag sa. Hade det inte varit för den här policy så hade du fått ringa. Välkomna hit. Ja, du ser lite trött ut du. Ska jag inte. Men vad har du där? Där är dragkedjan. Visst är den fin, jag hittade. Vet du vad det är för någonting? Jo, det är en gulvit fjällsippa. Ja, jättefin. Den är fridlyst. Så. Oj då. Hoppsan. Oj då, hoppsan. Men sen, det måste ni ha koll på. Det här är ju en nationalpark. Ni kan inte bara gå runt och plocka blommor i nationalpark. Det borde ni väl begripa själva. Absolut, förlåt. Det var... okay. Det är böter på att plocka fridlysta blommor. Ja, visst det är. Jag skulle kunna anmäla er för det. Nej, men vad fan, nu får du skärpa dig på det. Jo, jag skulle kunna anmäla. Ja, men okej. Okej, nej men gör det. Nej, men anmäl oss, det är perfekt. Jag har precis vrickat foten här och jag skavsår över hela jävla kroppen. Dessutom så har jag fått svamp mellan tårna för jag har gått i någon jävla sankmark här i den här vidriga bygden. Nej, men faktiskt, vi har inte ätit heller. Det vore perfekt on top av allting att vi får några tusenlappar i böter för att jag plockade en liten jävla blomjävel. Så, dagen blir. Nej, det har jag inte. Men ni kan glömma att ni får bo över här i natt.